Glöm inte att lämna en like och subscribe på min kanal. Det här kan vara en liten typ worst fail 2016 på competitive. För jag dampade sönder där och liv och allting. Så glöm inte att lämna en like om ni tycker om videon och subscribe på kanalen. Just nu har vi 50 prenumeranter, men det växer hela tiden. Så tack så mycket för att du tittade på videon. Hej då!